Varsågod. Tack så mycket. Alltså, jag måste ju börja med att erkänna då, Pernilla Larsson var lite dåligt påläst och visste inte att jag skulle stå här på i Rönnegymnasiets aula. Vips har jag ramlat i någon tidsresa och hamnat 1985 när jag stod här och som elevrådets ordförande höll julavslutningstalet. Men den anekdoten tänker jag lämna därhen. Här ser ni mina smaragder ute i Hjärnarp. Det är årskurs 7 i Hjärnarp. Och jag tänkte faktiskt gå in i deras skola rad och visa hur man gör en inlämningsmapp. Ett fantastiskt verktyg som jag har upptäckt när jag började använda det för 3, 4, 5 år sedan. Där jag mycket formativt kan behandla deras texter, ge informationen till vårdnadshavarna, till skolledning, ja, till mentor, till vem som än behöver den. Jag är väl lika hemma kanske i engelska och svenska, har också historia, men jag väljer ändå att köra det hela i svenska. Här har ni då, om ni hänger med nu när jag gör inlämningsmappen, mappsystemet. Ni kanske känner till det eller så äger ni inte kunskapen, stund samma. Jag väljer det som heter inlämningsmapp. Har idag stött på Linn Education ute i Hjärnarp. Visste inte att jag skulle stötta på en kändis, måste jag bara säga en parentes. Det var hur pinsamt som helst. Det var någon som hade spelat i tv och jag hade ingen aning om detta. Nu lämnar vi det. I varje fall så tyckte Linn Education att min sjua skulle vara med. Kanske göra en film eller på något annat sätt delta för att sprida informationen till hur rädda vi måste vara om de här datorerna som våra barn har fått. I varje fall 7-9 och 1-3. Jag frågade min sjua genast efter, ja, vad ska vi satsa på, vad ska vi göra? Ja, vad tror ni, vad vill sjuor idag? Göra film. Då tänker jag, ska jag ha den här filmen någonstans, vad ska vi kalla den? Ja, men vi kallar väl den datorkraschen. Som vi inte vill ha, så vi får ju sätta ett utropstecken och ett frågetecken kanske. Så behöver jag göra någon ny mer beskrivning på det hela? Nej, jag tror inte det. Det hade jag ju gjort normalt, men inte när klockan visar vad den visar här. Jag kör alltid mina mappar från 8 på morgonen. Jag har dem alltid öppna till 17 för några år sedan. När barnen tyckte det var roligt att jobba hemma också, så tyckte barnen att det var väldigt bra för de hann att komma hem med bussarna från Hjärnarp och fixa till det där sista lilla. Alltså barnen idag är inte så intresserade av det och de behöver inte vara det ändå. Men jag håller kvar de här tiderna och tycker det funkar bra. Dagens datum funkar alldeles utmärkt. Vi lägger det här till, ska jag vara klar med det i december? Det verkar ju fullständigt vilt, men vi kör det. Vi kör julafton. Vi tar en påminnelse, det kör vi på Lucia. Tycker jag verkar roligt. Jag ska sedan anpassa åtkomsten för den här inlämningsmappen. Jag har då en fontoradministratör på skolan som har gett mig i mitt rum då, att jag direkt kan klicka i vilka som ska ha det. Det här får då mina smaragder i klass 7 och sen får vårdnadshavaren också tillgång till detta. Någon annan tycker jag inte behöver ha det. Sen kör vi långt ner här. Jag tycker jättemycket om att använda med fingrar. Det är många som säger till mig att jag skulle sluta med det, men jag gör det. Lite envist. Brukar ju koppla på Eforus också, som jag tycker är ett bra verktyg som ibland hinner med att göra det hela. Det gör jag inte nu heller, för att jag tror inte att jag hinner det. Annars bara klickar jag på Eforus, skriver in min e-postadress här på Fonto och sen har jag kontakt med dem om jag skulle så vilja. Här vill jag ha. Här ligger de nu allihopa då. Vi ska se hur det ser ut. Där. Alla inlämningsmappar är markerade med en grön pil för att man snabbt ska hitta dem. Om jag nu skulle vara till er så kommer jag då in här. Jag klickar på inlämningsmappen. Jag ska överföra då min filmfil som jag har lagt någonstans. Jag ska ju välja den. Nu hamnar jag ju här och jag väljer någonting här bara. Vi tar Pers jobb. Förlåt, hoppas inte det är någon fara. Vi tar ett nyhetsbrev. Åh, här, november, det är aktuellt.
tankar vi ner det, så sparar man det. Fips har jag gjort en inlämning. När jag då kommer in, nu är det ju jag som är där, det är min inlämning också, men när jag då kommer in som pedagog så klickar jag på den här lilla pilen, kommer in i kommentarfältet. Kan här klicka upp nyhetsbrevet, kommer jag inte göra nu, jag vill inte visa det. Jag hinner inte det heller. Jag kan i det redigera med färger vad jag vill för att göra justeringar. Kommer ner, sen få ner ett nedtankat redigerat material. Jag kan här formativt skriva kul, bättre bildkvalitet. Oj, bildkvalitet. Kan vi tänka att filmen kanske hade behövt ha för att den ska lösas upp lite bättre. Väldigt gott. Omdöme kan vara betyg, kör smiley, klart. Se, det finns alltid otäcka andra också om inte man tycker något är bra. Nu kör vi det bara. Och så får man en pil. Ser eleverna när de kommer in att de har fått det godkänt och klart. Man har sen, om man har kört portfolio, hinner jag knappt. Där föräldrarna också kan i resultatöversikt se. Klicka inte på den nu, därför ni kommer se alla mina smaragdos resultat. Men där kan man då följa det hela. Ja, det var ju inte så dåligt. Jag hinner kanske bara ta ett litet utdrag då. Hinner jag det, annars får jag. Åh, ljuva olivliv. Man tar sig en sipptripp till blomrum. Man livnar sig på rosmus och nejlika dricka.